istiyor. Det är en gigant och bella på oss alla. Är det sånne du ska privat? Ja, nej, sant, det är till kommun. Han bara ska runa till då. Så långt du blir för. Ja, det är långt nu. Så här ska det. Så här ska det. Så här ska det.